skål med FSN! Välkommen ska ni där, var tillbaka till en video här på kanalen. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. För det är Rögle BK mot Skellefteå och vi är serieledare. Nu ska vi kamma in det här, hålla de här poängen i en liten påse. Och ja, att vi automatiskt är serieledare för resten av våra liv. Och det ska, hoppas vi kan vara. Och idag möter vi Skellefteå. Vi lyckas vända mot Luleå efter 1-0 underläge senast. För matchen till fördel och vi vann med 5-2. Vi kommer ju Djurgården som är en match mer spelare och vi har 2 poäng mer spelade poäng än 2 poäng mer än vad de har. Ja. Vi sätter igång med matchen helt enkelt. Jag är hur glad som helst. Vi vinner, vi segrar, vi försvinner aldrig. Ska vi se källorna, Eva Ebertén, Tamlini, Ekestor Jonsson och Ryan McKenna. Rikstedt, Larsson, Keller, Sund, Lensund. Elson, Ferguson, Bengtsson, Wallin och Jonsson och Stålinas, Sjögren och Linus Hedin. Det är de källorna vi har. Och innan ni... Vi sätter igång med videon, glöm inte tumma upp den, kom till er, prenumerera alltså på notisklockan för att inte missa något. Jag har nått 200 prenumeranter, jag kommer göra specialvideon troligtvis nu mot Leksand. Och ja, eller om Leksand specialvideon som jag ska göra och en 200 prenumerant special, så prenumerera så på notisklockan för att inte missa den. Vi sätter igång med videon och kolla här. Vilka spelare vi har. Vi sätter igång med matchen. Välkomna till Skellefteå Kraft Arena. Skellefteå som ligger på tolfte plats ligger de på. Vi möter Skellefteå. Och allt är fel. Tolfte plats ligger de på. Vi ligger första plats. Vi ser. Jag tror att det var ganska bra med Skellefteå. De måste jobba, det är tungt för dem. Vi sätter pressen direkt. Det är sund. Vi sätter ner pressen direkt. Vi går tåget. Ingen av den här matchen. Det är första platsen som står på spel. Inför utgången. Vi kommer förbi. Bengtsson, vi kommer förbi. Bengtsson! Bengtsson är 1-0. Anton Bengtsson. Till första läget rögde vi få på mål. Så är Anton Bengtsson 1-0. Fjärde mål den här säsongen, 3-29, Rögle leder matchen. Position, och Skellefteå ligger under. Det hjälper Timo just nu. Kan de undvika kval? Nu går förbi till en gång. Jag tror! Nej. Jonsson. Sedin. Det är väldigt bra spelat om Rögle gör. 2-0 Rögle. Adam Edström. Adam Edström gör 2-0. Och det är 6:e målet för säsongen av Adam Edström. Mattias Höger hittar, Adam Edström rundar, man, där. Och Rögle är vinna. Rögle leder med 2. Höger! Ifall. Vi tappar där lite. Ferguson's got it into offensive territory. Cutting to the slot and makes the save. Rögle får försöka hitta in där. Oj, oj. Växjö har 50 poäng just nu. Rögle har sina sju senaste matcher som vi kommer ner. Riktigt tufft. Och där är det fler som är ett. And no vicket. Och Rögle... Och tappa spelangreppet. Imman är energi. Makena!
Jag kan ju vara slut. Då om man blir alltid så jävla konstig när det blir så. Norwich, jag mål 2-1. Ska du säga då? 2-1. Rögle leder. Rögle leder. Rögle har varit bra. Skellefteå har varit dåliga. Ganska bra för den platsen en gång igen, det vet jag. Och back. Oj, nära du tappar tålamodigheten. Jag får ju inte rätt spela heller, för annars hade det ju varit bänkat och läget själv om jag mål som vanligt. Alltså, det där kan jag inte ta på mig själv. Hade jag fått rätt spela hade han aldrig gjort det där målet. Vad ska jag göra? Jag vet inte om jag kan göra någonting där med den gubben. Så jävla gött det är ännu här. Ge dem bara mål, ge dem gratis mål. Det är kul. Snälla nå. Ögle drar den. 2 minuter för tripping. Wallinder slänger sig. Han tar den. Larsson. Larsson är väldigt bra. Larsson! Bombar ut pucken. Larsson bombar ut pucken. Okej, så då Sjödin. You try to generate enough chances in a game that eventually you're going to punch through, but you got to get it on the net once you create the chance. Moves the puck. Rubel's got possession while under man. Det är en skit i sin åkning. Det är en tar några gubbar var. Good reach to the stick to knock the puck away. Looking to break out here on the power play. Along the right side into the offensive zone. Quick feed to Lindstrom. Farligt. Kommer för Ögersson. Sjöksson! Man räddar. Slides the puck over. Moves it to Carlson. That's off a stick. Loves the puck into the corner of the offensive zone. And that goes off a player in front. Och ifall skjuter jag. Då kan vi bli byta. Rubel's got control of it now from their own end. Tries to the crease. Okay. Ah, that's blocked away. Wallinder. Off target. Burst of speed to come up with it. Schlifty has got the puck along the wall. Oh, how did he get a piece of that? And there's the whistle as he elects to slip it down. Trött, där ser du. A pretty good... Engelholm's looking to break out of their own end. Rubel's grabbed a hold of the puck. Men snälla någon i dig! Jävla flyt av dem! Alla puckar kan studsa till dem. Om jag är Ekskål. Jonsson! Kallar, kallar! Tycker inte den hjälper han önskar sig. Men det är samma sak där! Hur kan han komma före mig? Det är bra spelat av. Riktigt jävla usel andra period av oss. Ja, där vet jag. Det där skiljer jag bara på datorn. Alltså på spelet. Alltså. Jag får inte min spelare jag vill ha. Då är det tredje perioden i takt. Spelet tycker inte att det är så roligt på andra period av mig. Men jag tycker det är riktigt usel. Ta bort den här förhållet är riktigt usel. Backbacking är allt usel. Kjellar får ingen hjälp i annan person heller. Men du skapar mig. Jesus. Oh, we got a piece of it to keep it out. Really good puck control by the goalie as he gets it out of danger. Great heads up play to poke it away in the offensive end. Engelholm's got the puck along the boards. Lisa. Kind of lost control for
He's dead. Bristet! Han gör mål! Han gör mål! 3-2 Bristet! Bristet gör mål! Han kan inte fira för det är för många spelare runt omkring honom som är Skellefteå och fläder på sig. Bristet lurar man totalt där i åkningen. Han lurar mig själv också. Jag var inte med än så. Jag ville försöka få en passning, men jag var för sent ute och hittade en resund, så jag var tvungen att göra det. Och oftast brukar det gå hem såklart, men jag tycker jag samma mål hela tiden. Det är bara Adam Pamlini. Pamlini. Jag lirar. Försöker hitta över Tamlini. Försöker lägga bakom på Axelik. Alltså vad är mina frågor? Var snälla någon. Visa er för fan. Men snälla någon, visa dig. Rubles won the draw. Engelholm's got it in their own zone. From his own end, he picks up the puck. Okay, now. Into the offensive zone. Okay, now. Ah, so I'm making it. Schlifty has got the puck along the boards. Schlifty has got control of it now from their own end. Takes the feed. Rögle kommer vinna. Och Rögle vinner. Rögle serieledare. Och Rögle serieledare innan uppehållet. Och efter ja, när uppehållet kommer en Rögle serieledare. Ripan är matchens bästa målvakt. Köper dock in det här. That'll do it from here tonight. May your days be merry and bright. From all of us here at EA Sports, I'm James Cebulski. Merry Christmas. Och det här är avgörande målet. Leon Bristet gör det. Och jag har kommit fram till ett mycket svårt beslut här. Men jag tror att jag kommer välja matchens ledare i Rögle. Och i Rögle är det som sagt nummer 19, Tyler Kelleher. Tyler Kelleher får då bli matchens ledare idag. På grund av att han var riktigt bra defensivt, men också offensiv. Han drog tid, han gav tid i matchen för oss. Och kunde lugna ner oss. Och var väldigt nyttig i den här matchen och han blir matchens ledare. Jag sa ingen matchens ledare i förra videon, va? Till Luleå. Jag kommer inte ihåg den matchen. Trots att jag spelade in denna. Efter det som sagt. Luleå. En matchens lirare. Där ser vi tabellen. Vi har en match mindre spelare. En Lakers. Vi har tre matcher poäng med. Vi möter Djurgården. Som tappar sig till en fjärde plats. Och vi möter Djurgården. Vi möter faktiskt Djurgården. Och vi möter Djurgården. Då kolla här. Oj, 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 oj. Ja, men det är så fantastiskt. Leon Bristet är då en ny serieledare. Vi är poängledare. Rögle, det är han eller Larsson som pendlar. Nu är det Bristet som ledare. Och jag tänkte att vi skulle kolla lite statistik här faktiskt. Ska vi kolla här på tabell lite statistik och sånt efter den här matchen. Nu när det är uppehåll och sånt. Det är en bit till jul. Och det kan vara kul att titta lite. Som vi ser, spela matcher är det ingenting poäng. Tabellen börjar vi. Ni får pausa om ni vill se bry om den. Så. Vi. Där. Och Timo. De fick ett poäng. De kom ett poäng närmare Skellefteå. Så vinster, förluster och sånt spelar ingen roll. Vi har bara en övertidsförlust.
Och femma. Är det någon som inte har kommit till förlängning alls? Nej, det är ingen som har kommit till förlängning. Brynäs däremot. En sex. Ja, ja. Poängprocent är kanske inte så nödvändigt. Men jag vill kolla hur det ser ut. 28,4% är nog ganska högt. Hur många matcher har de spelat då? 7. Har inte Djurgården mindre poäng i SHL? På riktigt. Nu ska vi kolla, kolla, kolla. Nu ska vi kolla här. HHL, SHL. SHL. Djurgården har faktiskt 19 poäng, så de har mindre poäng än vad, än vad de har. Timbo ligger på samma plats, men dock har de ett poäng mer. Så det är kul. Kolla här. Så gjorda mål har vi 47. Frölunda faktiskt 80. 83 har Leksand. Men 51 har Djurgården. Vi har Örebro var det. Vi har 77. Vi ligger helt okej till där. Ligger vi trea va? Jag tror vi ligger trea faktiskt i gjorda mål. Gjorda mål per match. Vi ligger på 3 gjorda mål per match ungefär. Är det någon som ligger mer än ungefär 3? Nej. Vi ligger bra där också. Det är ju bara Leksand som är för oss va? Jag tror det är bara Leksand som är för oss. Vi ligger riktigt bra där i insatta mål. 57. Det är någon som har mindre. Nej, ingen som har mindre än 57. Och det är då Växjö och det är Djurgården som är närmast. Närmast Djurgården. Och Djurgården och Linköping. Så vi har minst insläppta mål i hela SHL och inte mest mål gjorda. Men man vill ändå hellre ha mindre insläppta mål än mest gjorda, känner jag. Det är så. Insläppta mål på match, vi har 2,19. Djurgården har mindre än oss dock. Men ändå 2,15. Vi ligger nog, vi ligger ganska bra till tycker jag. Jävla bra till där, 2,19. Vi ligger bra till där. Det är Leksand har 3. Det är Linköping som har 2,15. Totalt antal powerplay, vi har bara 25. I powerplay, vi har inte fått några powerplay. Nästan. Och så har Luleå 102. Vi ligger fan längst ner. Fast det blir också lite så när match, jag kör lite korta matcher. Jag vet inte, jag tror inte EA bryr sig om det. Alltså de har inte gjort något system där du kör 5 minuters matcher. Då kör de andra lagen också 5 minuters matcher. Jag tror jag bara kör 20 minuter så realistisk statistik. Och sånt här. Och, ja. Men kolla här då. Powerplay procent. Vi har 36,0. Ingen har lika bra. Jag kommer ihåg när jag körde med ett lag. Inte, det var ett ganska bra lag. Men inte så högt rated spelare. Men lite roliga spelare. Bland annat Eugelina. Och lite sånt. Roliga spelare. Då hade jag typ 70% när det var typ, ja men typ lika många matcher i alla fall spelare. Kanske mer hade jag 70% i powerplay. 70-80%. Det var sjuk säsong. Jag körde på superstjärna då också. Original superstjärna bara. Jag hade inte ändrat några inställningar eller någonting. Så alla inställningar helt original och på superstjärna körde jag. Och då jag tror jag körde jag 5 minuter. Jag körde 5 eller 10 minuters perioder då. Något av det. Jag körde verkligen inte 20 så, och jag fick så mycket hade så på powerplay procent. Jag tror jag körde 8 eller 7 till och med. Något sånt. Så jag körde nog lite mer än vad jag gör nu, men det är sick. Och då hade jag bättre laget med här såklart också, men insläppta mål i powerplay. Vi har 3 insläppta mål och i powerplay. Vi har inte bäst för det har Brynäs.
Kim har också 3. Örebro har 0. Jättekonstigt eftersom de ligger sist. Och de har typ 81 powerplay. Leksand 0. Däremot insläta mål bort blir jag 7. Vi har minst i liga insläta mål bort, det blir väldigt bra. Totalt antal boxplay, samma sak där. Vi har dock mindre boxplay än de andra. Men vi är bara 28 totalt. Alltså vi är med, jag är väldigt disciplinerad. Och som sagt ändå. Boxplay är att jag inte har mer för att jag är disciplinerad. Powerplay är för att datorn inte drar några utvisningar nästan. Och att jag tror det känns så kort tid, men då tycker jag att jag kan göra att, ja som sagt, staten görs om. Jag sa 5. Vad säger du, samma sak? Jag har knappt några boxplay. Så hade jag kommit upp i Firestar hade jag väl haft 5 mål i boxplay också. Bland annat Linus Rudin har gjort en mål i boxplay, vet jag. Här ser vi hemma statistik och sånt lite. Det är inte så roligt. Jag kan se lite mer plus minus. Utvisningsminuter. Skott av mina spelare. Skottprocent. Matchvinnande mål. Leon Bristedt. Det är jävla bra powerplay. 1. Många var bra. Bristedt. Powerplay poäng 2. Och då är det Bristedt som har gjort andra målet i boxplay, ser vi här. Då är det Bristedt och Linus Rudin. Poängen nummer ett underläge. Titta på isen. Match. Inte så mycket. Minuter. Vudna tekningar 2. 43. Kolla på den. 89 vudna tekningar. Tekningar 2. Beten har dock 186 teckningar. Ja, han har bara 47%. Jag menar Bristedt har 100. Tacklingar. Slagsmål. Jag vill kolla er och jämföra mina målvakter. Jämföra mina målvakter med andras målvakter. Och så har vi Rifak här som exempel. Då övertidsförlust har 0. Ronanolo har dock Rifak 4. Han har bara 87,3 räddningsprocent ändå. Och det är som sagt för att jag har så kort tid troligtvis. Och EA inte har varit bra på spelet. Och då skjuter ut datorn bara när det kommer bra lägen att skjuta. Och så gör de oftast mål. Då kan han 2,3 insläppta mål per match. Så det är bra. Räddningar. Samma sak. Inte lika mycket räddningar. Insläppta mål. 32. Det är fan bäst i ligan här på. Fast dock Rifak har inte stått så mycket. Där ser jag. Ja, Rifak har inte stått så mycket matcher heller för den delen. Om man jämför med de andra. Där. Kanske därför han har som jävla lite inklart av mål. Och spelar minuter dessutom. Han har faktiskt 2 assister Rifak. Och 2 poäng. Är draftad. Så vi har kollat Klang. Om han finns med. Här finns Klang. Omgång 3. Han har 0 poäng. Han har insläppt av mål 23. Totalt antal räddningar. Han har faktiskt 88,3%. Men han har bara spelat 11 matcher. Ser vi här. Och 2,8 Klang där. 2,8. Och Riffa har 2,10 insatt mål på match. De är ganska säkra. Och de hade nog varit, som sagt, bättre om... De hade haft mycket bättre räddningsprocent om det här, jag hade kört 20 minuter, kan jag lova såklart. Men vad fan orkar köra 20 minuter? Och jag tycker det är lite dåligt gjort av EU och inte har fixat det här. Att de andra också kör 5 minuter matcher. Så att det blir mer realistiskt hur många mål och sånt han gör och sånt. Och allt. Men vi har vunnit 8 matcher i rad. Rögle ser jag leda efter den här matchen. Och vi
packar emot och stänger den här och säger Rögle BK serieledare, vi leder serien, vi leder SHL. Efter två spelade matcher, bortamatcher, så leder vi serien. Och vi kör ju ingen Champions Hockey League, det går inte i säsongsläge. Så det hade varit kul att se hur långt vi hade kommit där. Men Rögle spelar Champions Hockey League nu på tisdag, imorgon, när jag spelar in den här videon. Vi får se hur det blir den, ni vet nog redan det, 100%. Kolla här den här passningen. Oj. Ska vi missa den en miljon gånger. Kolla Ponto, oj. Kolla här det här målet. Ja. I alla fall om ni gillar videon, glöm inte tumme upp den, kommentera, prenumerera på bonusfilslagar för att inte missa något. Vi möter Sparta Prag i morgon när jag spelar den här videon, blir det imorgon. Och då får vi se hur den går. Och jag hoppas att vi går vidare, tror att vi går vidare till semifinal och troligtvis får möta Frölunda där. Ja. Vi hörs nästa video. Ha det fett och hej då helt enkelt.